Hej och välkomna till Joel Outdoors Adventures. Idag ska vi ut och kasta lite och se om vi kan ta några gösa. Eventuellt blir det väl en och annan gädda. Vi ska prova efter gös och abborre i alla fall. Jag har med mig lite dropshots och vanliga jiggar, och jag har även med mig säkra metar med levande bete. Jag har även med mig gäddgrejerna. Så får vi se om det blir något. Jag har med om det händer något. Ha det gött, hej! Vad är det för något? Så. En liten ljus. En liten ljus. En liten, liten ljus. De här relaxjiggarna vet du. De är för jävla bra. Då fick vi en liten ljus. Som vi fick. Ja, det är härligt. Ska vi ha ett litet foto på den med? Nu ser. Fan, har vi solen? Vi har solen där. Tre sekunder. Så kanske. Det var för kort tid. Det tar 10 sekunder så man har lite förberedelse. Håll dig stilla. Så, då får du simma tillbaka. Hej då. Så. Perfekt. Dagens första fisk. Ha det gött. Hej hej. Se vad detta är för något. En liten ljus där i mig. Verkar jävla vara på G då. Ljusarna är verkligen på G då. Den var inte så jättestor. Men det är ljus. Men det är ljus. Tog på denna igen. Ja, den är jävligt fin faktiskt. Ta ett litet foto på den med kanske. Nu gör vi så. Så vi får lite variation på foton. Då får du simma tillbaka. Tjofadrällan. Han sprallar ner som en gammal tusk. Fan, vad gött. De verkar vara på bettet idag. Så. Oj, oj. En liten pike. Och den var jävla inte stor. Satan, vilken liten gäddjävel. Det är nästan så att det är årets minsta. Ja.
Så. Kan du få ligga där en stund. Då ska jag gå upp. Så. Nu ska vi slänga ut i. Oj jävla. Blir jag blöt om foten. Nej jävla bra. Oj. Spattelfierna. Satan vad han sprattlar. Ja. Jag ska bara visa dig lite kvickt. Det var ingen stor men. Hej då. De små jävlarna är bäst av allihopa. De sprattlar så in i helvete, det lät nästan lyn att hålla dem. Jävla huligan. Huligan är det. Den var rätt fin. Faktiskt. Så den var. Nu får vi ta oss lite snabbt foto. Sen slänger vi den igen. Jag får ta ett litet foto. Så. Där. Får vi slänga i den igen. Men den. Det var rätt grann. Fan vet du vad bra. Tredje ljusen idag. Fjärde fisken. Nej, femte fisken. Ja, det är härligt. Allt kommer de här med. Den tog faktiskt på en. Ja, den här goa jiggen. Relax. Heter den tror jag. Ja, jag återkommer nog hem med mig. Ha det gött. Hej, hej. Ja, nu ska vi hem och äta. Sen ska vi dra på ett annat ställe. Fiska lite. Men jag hoppas ni gillar filmen. Glöm inte dela, prenumerera. Så hörs vi. Ha det gött. Hej.